Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020. Äntligen måndag, Tea Party är här och idag ska vi prata gear-effekt med utrustningsprofessor Svan. Vi ska släppa in ett golfproffs och hans hund i puttrouletten. Och så är han med golfgrinen här och jag lovar Alexander Wisell att vi ska prata Ricky Fowler idag vid något tillfälle. Härligt. Härligt. Hur är det? Har du spelat någon golf nu när det börjar våras lite grann? Ja, jag körde 5 snabba igår. Okej, okay. Bro Bålstads 9-hållare, just är det. Trevligt, trevligt. Är du sugen nu på några hand där borta? Ska prata lite vad som händer i ett klubbhuvud? Ja, jag har ju inte googlat vad det handlar om. Så fick inte. Och det är bra, det ska inte ni heller göra. För vi kommer gå igenom allting. En annan som har tränat lite i helgen på väldigt fint närspelsområde på din hemmaklubb. Mattias Bolin, välkommen hit. Tack, tack. Hur gick det? Ja, men först, det var väl 8 socket av typ 30 första eller något. Det var liksom riktiga... Har du det i dig? Är det så här som Polter som har socket i dig? Eller var det liksom... Ja, men jag har ju absolut en socket i mig. Framförallt med wedgarna. Ja. Där finns det. Sen så när jag slog några järnåttor, de var ju liksom... De funkar ju fint. Men ja. 50 meters wedgar, då var det... Så det slutade med att man stod och grävde vänster bara. Ja. Hur är det med Kokos då? Varför ingen hund i studion? Vi vill ha hund i studion. Ja, det tror jag du säger nu. Men när han väl är här, då kommer du aldrig vilja ha hit honom. Ja, vi får se. Vi ska komma till dig på utroletten sen. Vi kan avslöja det. Det är du som är golfproffset i gänget här. Ja, för detta i alla fall. Ja, nej, det räknar. Det är man alltid. Ja, okay, det är som president. Då har man varit och så är man det liksom alltid. Skönt, skönt. Tycker jag, trots 8 sockets. Ja, men de kan jag kunna slå även om jag fortfarande varit proffs. Så de spelar nog ingen roll. Nej, det är bra. Och sen Fritte Svan, välkommen hit. Tack. Äntligen ska du få prata utrustning så småningom, Harry. Känns det bra? Det är kul. Du är lite pirrig inför det här, va? Nej, men det är roligt ju. Du pratar lite nörderi, liksom så här, hur det funkar med bollen och klubban. Allt hänger ju på utrustningen. Ja, precis. Vi ska komma dit. Vi ska bara först prata lite om lite coronastatusen så där, trots allt. För att så här ser det ut om vi tittar på en bild i Golf-Europa just nu. Du har ju varit ute och tagit en snabb femma. Så alla länder i rött har stängda golfanläggningar. Och Island, UK och Sverige har det öppet och lite öststater såklart då. De tre skärmdumparna ni säger, det är bokningsläget på 3 öppna golfbanor i Stockholm i torsdags, tror jag det var. Gammal bild. Portugal är stängt. Är Portugal stängt? Jag skulle varit där nu egentligen. Men... Okej, okay. Gammal bild, sorry. Så den är också röd? Ja, den är röd. Hur orolig är du för att det ska stänga golfbanor i Sverige? Inte till jävla skit faktiskt. Det har de inte råd med. Nej, jag tror inte heller det kommer hända. Faktiskt. Jag tror det bara är en tidsfråga faktiskt. Tror du det? Ja, tyvärr. Du är lite rädd. Tyvärr. Nej, men vi får se. Jag ser inte varför vi har klarat oss mot alla andra här. Ja. Men det är ändå en utomhusaktivitet. Jo, men det är väl i de andra länderna också. Jo, men jag tänker så här, och det är ju, vi ska all respekt för de barnarbetare som, det är de som är där ute som kanske man ska tänka på främst. Och sen är det pyttelite äldre människor som är ute på golfbanan också. Några få. Såg ni RNAs nya regler förresten? Corona? Nej, var det med... Man får föra sin egen skor på tävling för att inte byta skorkort. Och sen har de ändrat definitionen på hål nu. Vilket gör att man kan vända på koppen så att man liksom kan putta ur den så här. Ja, men det såg jag i alla fall vara smart. Det var ju några som hade höjt upp koppen, såg jag. Ja, man att bara, den. Att den bara studsade. Det kändes ju jättekonstigt. Då kan du ju stå liksom med en och en halva med så här mycket break och bara klonka den igenom. Ja, och sen kunde de sätta foam sådär. Ja. Ja, men upp och ner verkar smart i alla fall. Jag hörde på någon sån här, det är mycket mediekonsumtion, någon podd om att de hade ball returner i kopparna på 70-talet i USA på någon bana. Det låter ju supermäktigt ju. För de ville inte att folk skulle gå nära hålet.
Mm-hmm. Varför finns inte det? Det finns ju, men vadå, du har väl säkert ball return på puttmattan? Ja, ja. Ja, ja. Snart skjuter det någonstans. Rakt upp. Nej, jag har gått sidan. Bara ut till boxen. Ja. Den kommer ner under så här som i bowlingklotet. Jag har en sån. Robocop heter den. Man stoppar ner och sen skjuter under boxen bara. Jo, men på 70-talet är det någon geni superintendent som har fixat det där. Någon ska göra Nobelpris i alla fall. Ja, det är häftigt. Ja. På tal om det här mycket mediekonsumtion. När ni nu jobbar hemifrån i dessa tider så lite fina karantäntips här från Tidparten. Ni får gärna lägga till. Det här har jag ägnat mig åt lite. Kyle Porter från CBS Sports, jätteduktig golfskribent, pratar om Henrik Stensons och Phil Mickelsons The Open 2016 i ett avsnitt här i veckan. Väldigt trevligt. Mm. Och sen en annan grej jag har ägnat mig åt är att säga gamla Masters. Och The Masters har ju, jag har fått jättemycket frågor när jag har lagt upp det, men The Masters har ju lagt upp alla söndagar på YouTube. Har ni kollat det eller? Nej. Någon? Jag är så glad att jag har sparat det till nu. Sant. Ja, jag har gått igenom 83, 04, 05, 06 av någon anledning så... De har ju försökt, det är väl bland annat med Kyle Porter, de försökte att få att alla skulle titta samtidigt. Det blev ju av, eller hur? Ja, de tittade, ja, de alla slog på 08 Masters eller något och så skulle de göra det samtidigt för att få liksom ett Twitter och social kommentering av. Så i och med att det inte fanns när valet här. När var egentligen Mastersveckan? Det är om 3 veckor och sånt, va? Nu påskhelgen då. Påskhelgen, ja. Skulle det vara. Kanske vi ska sätta oss i påskhelgen och se någon sån här söndag och så har vi ett litet snack innan och så. Ja, men verkligen. Kan vi betta också? Jag kan vara okej. Men vet du vad? Vi kan betta om vem som kommer trea och sånt, för då har du ingen aning om. Nej. Ja, man kan ju googla såklart. Men det kommer man inte ihåg, tänker jag. Nej. Det finns en chans. Men det, men det vore kul att se, man har ju sett typ F1 och alla racingförare, de kör ju allting liksom digitalt eller någonting. Mm. Det här hade varit svinkul, även om det att alla hade fått ta sin spelare ändå. Hade det inte varit roligt att se Matt Kuchar spela sig själv i tv-spel liksom. Det hade varit underbart ju. Ja. Men de är inte lika... Det kanske är också att de är liksom independent contractors, så att de får göra som de vill och säga, jag skiter i det här. F1, då är det mer här. Ska du ha pröjs? Ja, då måste du göra det. Ja, då slår de på allting. Ja. Vi kommer att sända inifrån. Ja, men lite saker. De är ju så i F1-cirkusen. Har ni några bra karantäntips? Det är mycket tid man ska spendera hemma med. Jag har ju puttat helt vansinnigt mycket. Åh, jäklar. Ja. Jag har köpt ny putter, så nu har jag stått och nät in den. Mm. En vecka, 4000 puttar. Ja. Och man puttar det på en säsong, säger man ju. Sen finns en annan podd som är No Putts Given som jag lyssnar på. Som är jäkligt bra. De sitter lite mer som vi gör nu och sitter och snackar. Och är jäkligt bra. Hmm. Mycket bra. No Putts Given. Inte hört. Bra. Vi ska ta oss till vårt lilla snack då. Vi har ju pratat länge om att göra ett utrustningssnack lite bortom ett klubbtest eller gängs custom fitting grejer och så går lite djupare in på saker. I första avsnittet så ska vi då handla om gear effect och vad det är för någonting, och mycket av det förklaras i inslaget som kommer här. Ute på Ingarö GK med Fritte Svan i hans studio, och vi ska göra en mängd nördiga inslag nu. Lite pirrig är du, eller hur? Ja, det hela. Ja. Och det första ska handla om hur viktigt det är att träffa sweet spot. Ja, och vad som händer när man inte gör det. Det ska vi testa nu, på riktigt. Grejen är den att alla vet ju att en bra bollträff blir ofta ett bra slag om man kommer ner bra till bollen. Men vad händer när vi träffar på tå och häl liksom? Mm. Varför är driven utdragen? Varför har vi en bulge? Vad är det som gör att bollen gör som den gör när vi inte träffar i mitten? Och det ska vi gå igenom. När man ser på tv så brukar de ju spraya med sån här tårschampo. Ja visst. Ska vi göra det nu så vi ser vad som händer? Här kommer den. Säg vad du vill ha. Ja, ska vi börja med en i sweet spot då? Det är det här som retar mig lite grann, det är att de här inslagen slutar alltid efter de har sprayat på. Nu ska vi följa med hela vägen. Vill vi ha facit på den? Vad har vi? Ge mig. Ja, han är i varje fall innanför cirkeln. Ja, hörru du. Räknas den där som sweet spot? Ja, alltså...
Nej, hos mig gör det. Ja, hos mig med. Jag kan inte träffa den så. Vad är gear effect då? Gear effect är väl egentligen att vad händer om du träffar vid hälen eller tån. Och det finns en anledning till varför liksom driven är byggd. Här är den så, det kallas bulge. Mm. Och det är för att när vi träffar på hälen, då vill vi att då kommer klubban att sluta sig. Ja. Träffar vi på tå så öppnar den sig. Ja. Tänker man så här, jaha, vad är det som är bra med det? Jo, när vi träffar på hälen, då sluter sig klubban, bollen rullar in mot sweet spot. Ja. Det är det som gör då att vi sätter en högerskruv på bollen när vi klackar. Ja. Då är det ju jäkligt bra att den här är lite böjd så att den verkligen startar dit och skruva in mitten. Istället för att den här hade startat rakt och sen skruva höger. Ja, just det. That's the point liksom i hela det här. Så det var bulge? Det är bulge. Ja. Och det som gör att den rullar in, det är det som är själva gear effect. Gear effect funkar enbart på woods. Ja. Som är liksom utdragna. Vi behöver att själva center of gravity är en bit bort från träffytan. Därför funkar inte det på järnklubbor på samma sätt. Lite teori, vad det är? Praktik nu. Vi kan prova en klack då. Ja, prova en klack. Så får vi se vad som händer. Det här är en perfekt klack. Ja, det är klart en perfekt klack. Du är nöjd med den klacken? Jag är nöjd. Är nöjd? Ja, men då borde det bli en tå nu. Jag har inte tåat sen jag trodde på tomten. Nej, Fritte, det var inget bra. Det blir inget kul. Alltså, du träffar på tån och klacken. Du kan inte göra något kul. Alltså, du gör allting på beställning. Jag kan prova och slå på knäna. Vi provar. Fick du tag i den? Ja. Nej, inte så dum. Nej, jag kom ju lite brant, men... Över 200 i varje fall. Så finns ett fantastiskt slag. Och det är när vi träffar. Det ska egentligen vara typ 2 mm ovanför mitten. Ja. Snett upp höger. Men skitsamma. Jaså, varför det? Det blir... För det första är det högst club speed där då. Ja. Vid trä, impact. Sen blir värdena på bollen optimala. Det som händer är då, inte om att det är en bulge så, det är en bulge åt det här, det kallas roll, bulge and roll. Ja. Ganska coolt, bulge and roll. Bulge and roll. Träffar vi då lite ovanför, då kommer launchen gå upp. Just det. Spinnen går ner. Ah. Så ni ser, om ni kollar i liksom i slow motion när torspelare träffar bollen, så träffar alla mini högt. Jag träffar aldrig långt ner liksom. Nej. Långt ner, då får vi det här slaget som många tycker är så jävla coolt med den här låga starten. Just det, och så upp sådär. Den är så jävla dålig. Ja. Även det är flygplansstarten som är nedergolfan tycker är bra. Ja. Men den är så jävla dålig. Den är 20 meter. Försök att slå den i mitten, men långt ner. Det är så dåliga siffror. Kolla nu vad som händer. Här kan vi se. Allt är bra. Jag slår upp på bollen 1 grad. Och träffar med dynamisk loft 12. Det betyder liksom att jag har haft ett spinloft på 11. Så det är ganska bra. Det ska egentligen generera ganska lite spin. Alltså i låga 2000-tal liksom egentligen. Men, kolla här. Här är typiska låga träffen. Här har vi en träff som är liksom mer mot lite högre upp. Ja. Här kan vi se, visserligen är attacken 2 grader upp på bollen, men här träffar jag med 14 graders loft. Så det är mer loft än den förra. Totalt sett bildar det ett spinloft på 12. Alltså borde spinnen ha varit högre här, tycker man, om man bara går på siffrorna. Ja. Men eftersom att det var en högre träff, så ser vi här. Spin på 2,9. Alltså det är lägre spin. Bara för att jag träffar den högre upp. Mer loft. Och mindre spin. Och det beror på gear-effekten. Gear-effekt. Gear-effekt. Vi slår en driver off the deck nu bara för att se vad den gör.
Hur borde gear-effekten bli i driver off the deck? Vi kommer nog få se en, jag måste ha en attack som är ganska brant. Mm. Och så vi kommer förmodligen se en jag kommer nog förmodligen träffa ganska långt ner. Så det kommer vara den här jävla flygplansskiten. Ja, ja. Ganska bra. Du slog det rätt bra, ja. Va? Ser du det här? Ja, jag ser. 2-5, brant på bollen. En jävla axel i stora huvud. Jaha, mitt stora huvud i vägen. 9. Det var bra. Ja, det var 1.40, bra. Ni kollade den. 1.49 smash, driver off the deck. Mic drop på den. Toma. Ja, det gör de verkligen. Ja, där var vi, Fritte. Ja. Bra jobbat med att träffa olika, ja, visst, delar av huvudet, måste jag säga. Ja. Alexander, du gillar ju sånt här, va? Ja, det här är roligt. Var det något du hoppade till på? Att jag träffar fel. Ja, men det kan man ju ta reda på. Och, men så här, när vi pratade om det här så sa jag så här att man får alltid höra att träffa mitt i klubbhuvudet är det absolut viktigaste. Men hur illa är det att inte göra det? Det var min ingång till dig och sen så bara, det tände ju liksom en lampa hos Fritt att det är det här jag älskar att prata om. Vi kan säga så här, vi drar det snabbt. Ja. Om vi leker med tanken på hur man kommer till bollen attackvinkel. Vi hårdrar att man kommer attackvinkel runt 0. Det är varken upp på bollen eller ner. Om vi utgår ifrån klubbarna att man träffar liksom lite högre. Vi pratar millimeter. Och lite lägre om mitten. Ja. Det är en spinnskillnad på 900 varv. 900 varv. Det är ju ändå innanför sweet spot. Okay. Så då kan helt plötsligt en sweet som känns bra, som är mini långt ner, och en som ibland, jag lovar, det är många som har känt här, varför fick den så jäkla långt? Mm. Helt plötsligt. Det är många som har känt det. Jo, tack. Några gånger. Och det är typiskt det. Då kan man liksom säga så här, då är det vissa som säger, varför är det vissa torspelare som slår lite brant på bollen? Mm. Om du tar liksom till så här, vissa har en liten brant attackvinkel, då tänker man, om det går inte att få en hög launch med lite spin, jo, om de träffar lite ovanför mitten, då är det den här gear-effekten, då går liksom loftet upp, spinnen går ner, även fast man slår brant. Skulle man då slå lite brant och kanske träffa långt ner, ja, då går det inte så långt. Nej. Men de är ju duktiga, de på tv, de har ju säkert single handicap, så de kan ju liksom få en hög lågspinn ändå. Ja, precis. Så det är själva grejen. Och ska man dra det ännu längre så finns det liksom en anledning till varför. Nu ska vi dra den här myten varför liksom så här, det går inte att slå längre. Mm. Liksom med nya drivers. Trampolineffekten är redan uppnådd. Mm. Det är så. Om du sätter den rakt i mitten med en gammal versus ny, så visar bollspeed väldigt lika siffror. Framförallt bollhastighet. Men det finns en anledning till varför man gör kronan nu så lätt som möjligt. Så lätt att den liksom spricker. Det är för att de vill ha ner vikten så långt det bara går. Ja. För att det då, ju längre ner vikten är, om vi träffar mitten, då får vi den där. Hade vikten suttit här uppe, då hade vi liksom aldrig kunnat få den här, hänger ni med? Hög launch, low speed. Ja, just det. Problemet är idag att nu de som sitter absolut längst ner är knappt under mitten. Mm. Alltså av sweet spot ändå. Ja. Det är därför liksom, om man tar till exempel de gamla drivarna, så säger man då, om man tar liksom en drive som är 5 år gammal, 6 år gammal, där var kronan tung. Då satt liksom själva CG:t jättehögt upp. Mm. Så att de går längre idag för att värdena på bollen blir bättre. Inte att själva farten i bollen egentligen är högre. Mm. Okej. Okay. Så träffade man lite högt förr om åren liksom så här, och själva sweet spot satt ganska högt upp. Ja. Då skajar man ju, det fanns ju. Men nu finns lite mellanrum att kunna få ytterligare effekt. Okay. Så egentligen den bästa driven som någonsin byggt, som man liksom ska hårdra, om man kollar liksom så här på labbdata. Då är det den gamla Cleveland Highbore, när jag kommer ihåg den, som var helt urgröp. Mm. Liksom. Ja. Han hade en sån hybrid. Ja, exakt. Ja. Den var egentligen smartast byggd för liksom center of gravity placering. Mm. Men varför bygger man inte så nu då? Vet inte. Finns väl någon anledning? Det är för ful. Fast handlar det inte om att vara förlåtande är en parameter man får i sin liksom spes som ingenjör på sån här klubbhuvud? Ja, exakt. Alltså, som Taylor med sin twist face, är inte det ett sätt att, eller hur funkar det? Är inte det ett sätt att kompensera för gear-effekter? Ja, deras idé var väl att den, alltså,
den ska starta ännu mer i sidled. De upplever liksom att även om du träffar på tån så startar bollen lite för rakt och sen skruvar bort. De vill sära på det där av varför det är ännu mer. Vi ska kolla bara, för att det var kanske lite svårt att hänga med på världen här. Så vi ska kolla på en klack först. Här har vi en klack, eller hur? Bollbanan. Ja, precis. Om man kollar på de här värdena så ska ju egentligen min club path vara lite utifrån. Ja, vi tittar på värdena för den här klacken på nästa. Här ser vi det här. Och minus betyder ju vänster i trackman. Ja. Och sen ser man att min klubbhuvud är väldigt stängt. Så egentligen borde den här liksom ha startat vänster och fortsatt vänster. Så bara för att vara jättetydlig, du kommer utifrån och in. Utifrån och in med ett stängt klubbhuvud. Mer stängt än vad club path är utifrån. Därför ska det egentligen inte finnas någon skruv i bollen. Nej. Men på grund av klack, då stängdes ju bladet mycket och sen så rullar den in. Just det. Sen har den typiska den här skittrötta klackfaden. Ja. Ja, men den är ju astrött. Om någon kallar det här en power fade så är de illa ute. Vad händer om med de här värdena till vänster träffar mitt i sweet spot då? Mitt i sweet spot? Ja, då hade min face angle inte varit så stängd. Då kanske det, nu vet ni inte hur min face hade varit om jag träffade mitt i. Men säg att det hade kunnat vara minus ett där med. Ja, för att du träffar klacken gör också att facet twistar stängt. Ska vi också lägga till i det här då? Ja. Exakt. Mm. Och då, det är inte alla, alltså det är inte alla som vet det, tänker jag. Nej, det... Men du, en annan fråga här då. Förr i tiden när det var såna här persimmonklubbor i princip var helt rakt här på det. Vad händer när man klackar med de här? Ja, då startar den vänster och så bara höll den sig där. Och det... Men här har du ett praktiskt exempel. Ja. Kom ihåg back in the days när till exempel när spelarna spelade så här 6-7 graders vinkel på driven. Just det. Var liksom så här, de spann mer. Vikten, alltså själva sweet spot central grind satt högre upp. Ja. Så att det spann mycket. De var tvungna att gå ner hur mycket som helst i loft. Ja. Du spelar Dustin och alla med så här 10 graders loft. Ja. Och mer utdragna driver som ska gå högre. Då förstår man hur mycket vikten har flyttats ner på grund av den här jäkla att rulla ner. Ja. Det minns man ju Taylor Made Burner 7 grader nu när man hade den. Jag kommer ihåg när Jesper Parnevik är ju medlem på, eller var medlem nu på Täby Golfklubb, så kom han liksom när man själv var där liten knodd liksom, och då hade han med sig John Daly's Biggest Big Bertha, en 6 grader med något skaft som var så riksstyft. Ja. Och så skulle vi alla då kids där liksom stå och testa IQ. Gick inte att spela med. En annan fråga då, bara, när det var fyrkantiga drivers, hade de fortfarande samma bulge? Eller var de mer raka? De hade bulge. Alltså allt kretsar egentligen kring hur mycket den vill skruva in. Och det har ju egentligen med hur lång, kan man säga. Ju längre bak vikten sitter, desto mer kommer den liksom lyckas hålla emot. Mm. Så jag kan ju gå hur djupt som helst med det här, nörda vad som händer om det regnar och etc. Men, det kommer jag inte. Då blir psykfall. Ja. Men det som inte var bra med en fyrkantiga, det var att det var ett värde i alla fall av fyra värden som var fruktansvärt dåligt som gjorde att bollhastigheten blev inte optimal. Mm. Vi lämnar det där. Det var inte speciellt bra aerodynamik i de fyrkantiga. Nej, precis. Och nu när de säger drivers idag, liksom så här, nu går driven längre. Ja, de går längre på grund av värdena. Och så här, vi har ökat ball speed. Så här, ja, man kan bara öka ball speed genom att i så fall att de har lyckats få upp klubbhastigheten. Mm. Och då kan man ju liksom säga så här, okej, för det är ingen som säger så här, men med samma klubbhastighet så har vi lyckats öka, men då är den förbjuden. Då är trampolineffekten över. Exakt. Ja. Men några som har lyckats väldigt bra med det, tycker jag, är Cobra. De har ju liksom, för vanligtvis när klubbhastigheten åker upp så åker bollhastigheten ner. När gör man en lättare driver så finns det liksom mindre massa i huvudet som gör då att, ungefär som du puttar med en tung putter, heavy putter eller en lätt putter, undrar vilken som sticker iväg med. Det är lite samma grej. Cobra har lyckats göra en driver där liksom själva, där man liksom får upp lite club speed, men också bibehåller liksom den här själva tyngden i huvudet, det är inte bara gör en svinlätt, som gör att klubbhastigheten gick upp lite och bollhastigheten gick upp lite. Så jag tycker
tycker de har gjort jättebra på grund av aerodynamiken. Ja. Jättebra gjort. Mm. Och alla märker, det är ju lätta kronor nu att försöka dra ut. Ja, nu är allting kretsar kring. Och då man tar ju lätt med lättviktsmaterial och man kopplar in Ferrari och fan hans moster. Alltså. Ja, och flyg. Det är lite som i klockbranschen, du som gillar klockor. Nej, men alltså, det låter ju som att optimalt då, alltså om vi säger att du inte ska göra en förlåtande. Det då inte ska ha du... någon krona, typ. Nej, men eller att du bygger en jättehög driver. Ja. Då borde du få, kan du få ner... center of mass, men du kan ju fortfarande träffa den långt ovanför. Varför kommer ingen då liksom? För att menar, om du tänker torspelare... Med mega hög krona. En torspelare träffar sällan utanför kanske här ändå. Tänk dig att du bara bygger en dubbelt så hög. Ja, och då får du ju, då så här smal, om vi sätter dem bredvid varandra. Men jag undrar, jag tror inte... Så smal, och, men... Jag tror inte man... Det finns ju gräns. Jag tror inte de får gå i högt. Nej, det kanske är så. Det är liksom... Nej, jag vet inte. Den här 460cc är det väl, va? Som är, och det ska ju rymmas i... Ja, det kanske går. Mm. Det finns säkert något annat. Det är något, går inte för aerodynamik. Ska vi fästa eller? Till det, Alexander? Men titta på en tå också. Ja, herregud. På en där har man varit. Vad kul. Här händer inte så mycket. Har du träffat en på tån verkligen? Det här är ju sweet spot för dig. Vi kollar världen också på den. Här kommer du då inifrån. Här svingar 3 grader inifrån och träffar med 1 grad öppet huvud. Då borde bollen starta lite höger och skruvat vänster. Ja. Men icke. Det här var ju inte alls. Var det ingen bra tå det här? Jo, när man hittar den ju. Ja, det är bra. Men det är ganska låg spin på den här ändå. Ja, det brukar vara så när man svingar inifrån och träffar lite högt på tån. Ja, okej. Okay. Ja, just det, för du gillar högt på tån. Men du, kan du inte förklara det där igen med att träffa mini högre upp? Alltså, det lät ju... Nu kommer ju alla som står med tårschampo och försöka hitta det där lilla. Alltså. Nej, men grejen är den att... Det som är grejen är varför det är lite ut mot tån. När man mäter klubbhastigheten vid impact, om man träffar lite mot tån, då är den cirka 3 miles högre club speed än om du till exempel träffar i mitten eller lite mot hälen. Så det är egentligen bara det. Alltså, men vad bygger du det på? Vad har du, det här kan du inte bara säga. Det här måste vi... Det är labbtester. Labbtester, okej. Okay. Ja, men alltså det är inte något jag säger, det är bara fakta. Ja. Så att jag bara, åh, jag kommer på det. Det blir ju liksom... Men det blir ju fysik att den liksom får en lite längre kommer här. Lite liksom. Ja, men det är bra. Och just där uppe då så får du då själva, först en liten gear effect, bollen rullar ner. Mm. Och sen tå genererar också gärna en liten drå. Ja. Och det i kombination också med lite hög club speed. Ja. Då åker vi. Fantastiskt. Men det var ju, Titleist gick väl ut för något så här, till och med sa att liten hög tå var deras bästa perfekt. Slag. Det var typ, men det kanske var 7-8 år sedan. Ja, men det är, sa du, det har varit så länge. Det är så gammalt. Hög tå, det är så gammalt. Hög tå. Du, vi har jobbat med det i flera timmar. Ja. Ja. Med hög tå? Ja. Jaha. Det är bra att fan. Ja, nej, men han kan, du kan din skit, det får jag hålla med om. Du fick ju till... Fast för min del så du gav mig en klubba att försöka slå en drå med den här. Men det är en helt annan. Det är ett annat inslag vi ska göra sen. För det handlar mer om custom fitting. Vikt fram, vikt bak och sådana saker. Men då en annan fråga. Hur mycket kan du flytta genom att... du kan ju spraya in, torspelare liksom sprayar in skum och så vidare. Mm. Hur mycket kan du flytta center of mass? Man kan säga så här, för att det ska bli en förflyttning där du kan se skillnad på bollflykt så behöver det vara minst 10 gram som adderas. Så att, till exempel om du har en vikt som går att flytta så behöver den minst vara 10 gram. Är den under det, då händer nästan, då flyttas liksom center of gravity, alltså sweet spot kan man säga, nästan ingenting. Så att... Det är marginell skillnad då? Det är så marginell skillnad, så att om vi tar järnklubbor som har vikten långt ner, det är liksom det de har kämpat med nu i 4000 år, liksom har vikten långt ner, och de lyckas flytta varje år liksom hela tiden. Och där och de säger så här, ja, men vi har flyttat ner vikten så långt ner nu, därför kan vi göra 1 grad starkare. Mm. Jag menar, nu är ju min pitch som min järn 7a liksom, så här, ja, back in the day. Ja. Som back, ja, då är det, men för att kompensera. Om man strångloftar 1 grad
då hade liksom vikten, den hade ju behövt sitta liksom 4 meter under marken. För det blir jättesvårt. Det är svårt. Ja. För att liksom kompensera med den 1 grad strång. Så jag menar, för jäkla speed om man ska liksom ploga sig igenom för att komma fram till bollen. Ja, men det är bara, det är säljknep. Jag menar, idag så slår ju alla högre med järnsjua en bladklubba än vad det är liksom med de mest förlåtande. De går ju liksom svinhett så. Mm. Men folk är ju lyckliga. Det handlar om någonstans. Någonting som känns bra, eller hur? Ja. Men det här var ju superkul ju. Vi ska göra fler såna här inslag, eller hur? Ja. Fast det handlar om annat. Ja. Ska gå in och rota lite i det här med custom fitting i en annan vecka, Fritto och jag. Med flera. Är du nöjd så? Med Gear Effect. Fattar vi vad det är nu då? Ja, men det är bra. Ja, jag tycker det också. Vi ska gå vidare och prata lite om Torgolf. För att så här ser det ut. Allt är inställt. Men de tre torerna vi följer i huvudsak här i programmet Europa-touren har ju sin första tävling just nu, som det ser ut. Irish Open, som är en Rolex Series-tävling. Och Colonial är första tävling på PGA-touren. Och LPGA har en ny tävling där i maj som är den första de planerar att ha tillbaka. Det som är intressant här är att det står postponed eller cancelled. Det betyder ju att majors, annars ska de säkert försöka spela, kanske. Vad tror du om det, Mattias? Alltså, cancelled, alltså det blir ingen Zurich Classic i år. Nej. Vilket vi kan ju strunta i. Men jag bara menar... Ja, nej, men de försöker väl såklart trycka in framförallt majorsna. Och det verkar som det blir i oktober för Masters. Det ryktas om det. Ja, det har inte kommit ut någonting än. Men... Såg du inte att de skickade ut någon... Det var någon som lade ut någon bild på hotellrum. Ja, exakt. Ja. Som kostar multum den veckan. Andra då veckan. Kunde man ju liksom... Men då blir det på Bermuda och då är frågan om de vill det då. Men det blir en annan bana, men det blir ju lite kul. Kanske. Nej. Vad är det som är kul med det? Att Masters inte ska spelas på Augusta? Jo, Augusta, men det är ett annat gräs. Alltså en annan bana. Ja. Nej, annat gräs. Nej, inte annan bana. Tror inte de flyttas? Det är inte en annan bana. Du blir orolig. Jag ska flytta till TPC San Antonio. Ja, exakt. Fan, visste du inte? Jarla Banke. Jarla Banke. Det är ju klass. Det är band med en klassiker. Vi ska titta på puttrouletten. Lite speciellt här, Mattias. Du hade ju hunden med dig. Ja, det var jobbigt att koncentrera sig. Ja, för det är ju en koncentrationssport det här. Ja. Väldigt mycket. Är det något mer du vill säga? Vi kollar, va? Och så kan vi snacka kan kolla. Sen. Vi kollar. Så här gick det för Mattias Bolin i puttrouletten. Då är vi här igen med puttrouletten. Ni kan drillen vid det här laget. 10 puttar har panelisten på sig och 70 poäng är max. Då så ska vi säga välkommen till Mattias Bolin och hans hund till puttrouletten. Kokos, fin valp. Tror du att det här kommer fungera att putta? Ja, tveksamt. Vi får se hur bra bossen är på den. Ja, det blir jättebra. Liksom. Du har 10 puttar på dig, 70 poäng i max. Ja. Vad är taktiken? Ja, vad är din taktik? Nej, men det är väl en sedvanlig koppsnurr här ur nere. Okej. Okay. Ja, men du är en duktig golfare så vi får se om du kan lägga ner. Nej, men alltså knacka något bort här måste ju vara. Fast det här är ju också 5-6. Det är ju liksom 5,5. Ja. Här blir ju 5. Och han kan räkna killen också. Ja. 7 bästa. Ja, det är det. Men alltså, jag tror inte man ligger som man träffar 7:an. Jag tror att man träffar 4:an mer gånger. Men Kollo får husa här om du. Nej. Ja, det var det. Så tar du det, Mattias, att han ta hunden och så lägg den i 7. Här. Tack. Oj. 4. Vill du ha 10 såna eller? Ja, exakt. Hej, nu jag kör knock där borta. Du kör knock. Okej, spännande. Bakkant. Ja, vi tittar på det. Och jag har fel. Nej, kan inte hålla på och spela efter 5,5 liksom. Jag testar igen här borta. Ja. Han kör knocken och hamnar på en 4. Ja. Det är bra. Ja, vad är bra i snitt? Ja. Och du har 0 i. 1 i. 1 i. Nej! En mega fail. 0.
Det här var ju kört. Alltså, det här var ju hela tävlingen kört. Ja, kanske. Det är många nollor har vi. Ja, även bland de bra resultaten. Där, ja. Där, ja. Där har du den. 6 poäng. Jag. Snyggt. Ska vi hitta en boll till? Kom. Oj. Var bollen? Var bollen? Du, kul. Fick du också en boll? Lite hårdare känns det som. Då går vi för 7:an då. Nej, men det misstänkte jag att det där var ju det alla har gjort. Nej. Det är det som är risken. Oh, vad tur jag har. Det här var ju ren flax. Har ni kört någon här eller? Nej, det är ingen som ens har tänkt på det faktiskt. Och jag kan inte säga att det är otillåtet nu när jag... Så kommer runt så lägger den sig 7:an här. Ja. Du är absolut det, först med det i så fall. Det är, jag tror, det är jag tror att den blir. Det är ett litet hörn där som du ser. Men jag tar en prick där. Den här har inte legat här från den andra så den kan vi också ta bort. Jaså? Jag gillar ju kreativa människor. Akta på dina 54 där. Men det känns... Jag tror det är där är bättre alltså. Åh! Oh, där är nytt! Åh! Nej! Fan vad... Det är ju Sevi! Ingen som har sett den! Sevi. Ingen har sett den förut! Det är så snyggt! Nej, det är bra Mattias. Ja, det är riktigt bra. Fan, den är bra alltså. Den är så bra den taktiken! Kokos! Sitt! Vänta. Vänta. Nej. Apport. Åh, snyggt. Åh, nu stil. Brosson som hundvakt är en ny favorit, eller vad? Jag har haft bra fart ändå, tycker jag. Jättefin. Det är så vackert att se. Snyggt, härligt. Helt unik taktik. Hur kom du på den? Jag vet inte. Var det kokos förtjänsten? Jag tyckte det gick så jäkla dystert för mig rakt fram, så jag var tvungen att testa något nytt. Ja. Det är som när man är ute och spelar, om man testar att spela slice, drå, ingenting funkar. Nej. Till slut så tar man längst bak i stansen och hugg. Ja, och det var det du gjorde här på slutet. Otroligt vackert att säga, kreativt. Vi får se hur långt det räcker på leaderboarden. Var det det du gjorde efter att sockade wedgen, tog längst bak i stansen och hugg lite? Otroligt elegant ju, eller hur? Tack, tack. Jag tänkte innan världen stänger för corona så måste världen få se denna insats på toaletten. Hur tror du det gick då? Här har du leaderboarden. Ja, men det gick ju inte så bra. Jag hade ju 2 nollor. Mm. Ja. Då raderas med... Hur många puttar hade vi? 10 puttar. 10? Ja. 4 och en halv i snitt. Ja, det fick jag. Det ligger väl någon kanske 40 som bäst, tror jag. Ja, bra räknat. Du fick... Och jag brukar ofta säga 40 för att det ska vara lite spännande, men det kan jag inte göra här. 39 poäng fick du. Ja. En applåd ändå för taktiken. Tack, väldigt bra gjort. Med 2 nollor. Nollor. Ja. Nej, men det var väldigt elegant att se. Men jag tror att du tänkte för mycket i början. Men det var kanske bra, för då kom du fram till det där. Ja, alltså man måste ju brytas ner för att byggas upp. Ja, så är det lite. Så vi har ju här då... journalist och programledare, fotbollsexpert, och så ligger proffsen här nere. Jag lyckas ju komma på tävlingarna när ni inte kan slå vanliga. Evena kommer ju inte ens igenom den här stora putten, så förtjänar jag 0 poäng på den. Ja, precis. Ja, men det där har ju hänt förut, men det är någon som lyckas fösa med puttar ner. Det fick ju bli VAR-granskning där, hur man ska alltså putta hela. Det gillar Gustav. Var. Ja, då var han med. Ja, men bra jobbat ändå tycker jag. Vi ska gå vidare och då är det dags för det här. Just det, dags för panelen att risa, rosa, hata, älska olika golfföreteelser. Och det är några saker vi ser alldeles för mycket av nu i karantäntider. Och 2 av dem har... våra golfproffs bjudit på. Vi ser väldigt mycket trickslag och väldigt mycket TikTok-imitationer. Så vi börjar med Justin Rose som i karantäntider fixar med lite trickslag. Vi tittar på det här. Okej, Justin Rose bjussig för han bjuder på sånt här eller borde han kolla lite? Vad är ni, har någon fridropp eller plikt? En fridropp.
Eller varför skulle man inte göra liksom? Ja. Det är skönt. Ja. Ja, okej, okay, bra. Alltså, det är, har ni snyggt. Sett trickslag på nätet eller? Jo, jag har sett den här. Jag hade menat att det var för dåligt trickslag. Alltså att han inte kommer upp till de riktiga trickshot artisternas nivå. Ja, ja, men precis, men du har gett honom fri dropp så att ja. Det hade varit coolare om han satt den i direkt, men alltså det är, han får väl hålla på. Han får hålla på. Ja, ja. Han får hålla på. Ja, det är fri dropp. Alla gör fri dropp. Han är fylld av swag, ja det är han. Men tycker panelen att fyrbarnspappan Tony Finau ska hålla på att göra TikTok-videos? Vad tycker ni? Vi kollar här. Ja, det här, han är lite ovanför målgruppen. Alexander, vad säger du? Fri dropp eller plikt? Nej, för plikt. Alltså, vuxna människor håller på med sånt här. Lägg av. Ja, bra. Mattias? Jag får fri dropp det här också. Jag förstår ju, det är nästan som man själv gör något. Man blir tokig, man får inte göra någonting hemma. Nej. Så vi slutar med det. Snart så snart skickar jag ut en lägen här. Jag får Bolin på TikTok. Du kan göra det när man går i trappar upp sådär om du har sett den. Jag garderar mig själv redan nu. Ja, det är bra. Fritte Svan. Ja, men det är okej. Okay. Det är fri dropp. Men det är lite wannabe rip-off av Twitch. Om ni har sett han som alltså är DJ på Ellens show. Han som är dansare. Ja. Han och hans tjej lägger upp sådana hela tiden. Ja. Och de är ju sjukt bra. Ja. Och de har väl miljarders jävla views varje vecka. Så att, lite rip-off. Men det är väl hela, du som har barn, det här kan väl du också. Men TikTok går väl ut på att man bara kopierar varandra. Ja. Vad heter det? TikTok. Alltså gamla musical.ly. Farfar. Okej. Okay. Jo, men så är det ju. Ja. Men låt barnen hålla på med. Ja. Kineserna äger det nu så att de vet allt om dig om du har det. Ja. Bildmontage är en annan syssla som har börjat bli väldigt vanligt nu när folk är uttråkade. Och Premier League-fotbollen är ju stängd. Och då Spurs la upp den här lilla bildmontaget på sin spelare Lucas Moura. Lite golfreferens. Vad tycker ni om sånt här? Är det fri dropp eller plikt? Ja, det är ju lite kul ändå. Ja, Happy Gilmore. Fri dropp från Alexander. Fritte. Ja, fine. Ja, men det är väl bra. Kan vi få lite golf-PR också? Ja, det är bra. Vi kan behöva lite fler londoners som spelar golf. Det är bra. Ja, det är bra. Vi ska göra lite bildmontage här i veckan när vi är uttråkade. Vi gör det istället för TikTok-videos, Bolin. Det tror jag mer på. Ja, det går igenom. Vi ska... Torsvep, som sagt, allt är inställt. Men det har faktiskt tävlats med svensk seger också. Borta i längst bort i väst så finns det en tour som heter Cactus... Cactus Tour, den känner du till, Mattias? Ja, det är någon slags betting tour. Ja, betting tour. Det är väl lite som man pröjsar in som det ofta är på de här minitour-nivåerna. Och det är lite roligt, en fin besök denna veckan av Anna Nordqvist som vann i särspel mot Lisa Pettersson från Täby GK, Fritte. Precis. Känner du till henne? Eller? Lisa, ja. Ja. Ja, men vi har kontakt fortfarande. Vi hjälper henne med alltså testa ur klubbor. Ja, vad kul! Jag tänkte du som har varit på Täby GK en gång i tiden också. Hon har ju varit där sen hon var... Ja, nej, hon är ju grym. Ja, otrolig sving. Svingar så jäkla bra. Och det här avgjordes då på Moon Valley, banan där Annika Sörenstam sköt 59 en gång i tiden. Och lite kul, Cactus-touren har en dubbel major-vinnare som spelare på den touren. Mycket svenskor där borta, Linnea Ström och Elin Arvidsson och Moa Folke på topp 10. Så. Roligt. Mm. Också kul att de får Falkenberg Sweden och sånt där i... Mm. Ja, Anna Nordqvist, hon har liksom avsagt sig i sitt torsdag Eskilstuna. Ja, Sweden. Ja, det är bara... Ja, vann Jonan i varje fall. Bra spelat. Så ska vi gå vidare till annan tävlingsgolf. Vi ska göra det via Spring Break. Och har ni sett de här förresten? Nej. De mest hatade människorna i USA blev det plötsligt när de pratade att för corona. Jag har väntat i månader för att festa i Florida på spring break. Så kan ni tänka er uppoffringen? Som svenskarna som sticker till fjällen då? Ja, men lite så. Ja. Som skidboxhögern i Täby där jag bor som åker till fjällen. men spring break betyder ju någonting annat, Alexander, eller hur?
Vad brukar det betyda? Ja, det betyder ju att det ska tävlas lite konstig golf, antar jag. Ja, precis. Brohamas kommer ni ihåg. Och nu, är inte, nu verkar det som att, vad hette han ens en gång? Smile Kaufman och Jordan Spieth, de får inte följa med längre. Så det handlar om de här två killarna nu med pappa och flickvän var med. Vad säger du om stilen? Vilka strumpor kommer alltså, ha? De där, alltså det är så snyggt. Det är på något sätt så, ja det är så jävla bra. Vilka strumpor väljer du? Att de rosa såklart. Ja, ja. Vad, vilka strumpor väljer ni? Ja, bara för att de är korta får det bli de rosa. Ja, precis. Ja. Slippa kanten. Den brännan som han har där. Vi har liksom inte basketvaderna för att köra de där långa. Nej, just det. Det är det man ska. Det verkar i och för sig inte Justin Thomas ha heller, om jag ska vara helt ärlig. Faktiskt. När jag är uttråkad, då kan jag sätta mig och rippa Ricky Fowlers Instagram och klippa ihop Lefty Championship-bilder. Så det har jag gjort. Det såg ut så här. Okej, så vi är över här. Allison and I cruising in one cart. JT in another. A smooth 49 for me. 44. 44. I'm 5 back. I need to do some work. It's on. Poke it off and win. That is Oscar Bravo. Ja, Ricky som ni ser spelar väldigt bra sista nio och JT väldigt svagt. Men jag har ju spelat Pro-Am med svenska torspelare som inte ens träffar bollen från vänster. Det här var ju imponerande. Och det har ju också spridit sig lite, eller hur Alexander? Det har du följt med på, va? So ja, BK, ja. Ja, och även DJ som 313 yards från vänster. Mm. Så jag hade 112 i klubbhastighet från vänster. De är ju vältränade åt alla håll, så att säga. Jo, precis. Jag och svärfar brukar ju byta klubbor med varandra en gång per år. Mm. Utmana varandra. Han är vänsterspelare, jag är höger. Så. Hur går det då? Han är ju gammal bandyspelare, så han har ju svingat från alla håll. Mm. Det har ju inte jag gjort. Nej, jag förstår. Nej. Men jag förstår ju också att de här uttråkade på samma resa, så du såg mig på sociala medier att Ricky sköt 60 och JT 62 och sådär. Alltså, hur många underpar ska vi gå? Nu kör vi från vänster. Alltså, det här handlar ju om att de är uttråkade. Ja, ja. Men vad kan vi lära oss av klippet? De som går runt 100, puttar och bunkern och den där sponen han chippar med, eller hur? Ja. Man är lite osäker, tar man liksom procentslaget. Tyckte jag var vackert. Ja, men det, jag har också spelat lite, eller någon gång, min pappa spelar från vänster, så jag kan spela någon gång ibland. Och runt green så är man ju helt okej, för att det, man klarar ju, man vet hur långt man ska randa en rullchip och så vidare. Ja. Så, men det, och det tycker jag verkar vara samma här, att titta på JT's slicer. Ja, för många slicer var det. Det är svårare att bara ta sig framåt, tror jag, även för dem. Men han hade 44 första nio på JT, det är för sig starkt. Ja, men 57 inne. Ja, det är ju lite tyngre. Blev lite four left, tror jag. Ja, mycket four left var det.
Jag tänkte också att vi ska kolla Ricky Fowler. Var ligger han bäst i plan egentligen, Mattias Bolin? Är det som höger eller vänster spelare? Ja, där ligger han ju bra ju. Ja. Bra som till höger. Ja, men det är faktiskt många som har kommenterat. För visst har han brutit med Butch Harman nu, eller hur är det? Ja, jag tror det. Ja, för att nu har de ju börjat kommentera att det här är ju inte det mest extrema bilden. Han har börjat ligga så jäkla lågt ut här liksom i... Verkligen, ja, för typ 2-3 år sedan då var det som bäst tycker jag. Då har han lite högre händer och inte klubban lika mycket bakom sig. Ja, men för nu det här, han ligger ju ännu längre ut och klubban långt bakom. Alltså den pekar ju ut som en antenn. Så där var det ju back in the days när han kom ut på touren. Då var han ju sjukt låg. Ja, verkligen. Ja, sen har vi jobbat bort det, men nu lite på väg tillbaka. Ja, jag gillar ju vänsterspelarsvingen där alltså. Jag tycker det ser bra ut. Ja, verkligen. Ja. Det är konstigt hur alltid när man ser folk svinga från vänster att det är väldigt likt. Alltså man ser det kan vara samma liksom tendenser oavsett vilket håll. Alltså. Jo, men det är också roligt att säga Ricky, för han har ju alla manererna ju samma. Och bak med klubba, alltså de här rutinerna är ju samma även om man byter håll. Den gammal Cobra Biocell är det ju. Mm. Den där tvärorangea drivern, ja. Mm. Ja, den är cool. Vi ska sysselsätta oss lite ytterligare så här nu då i coronatider med ett inslag vi inte hann med förra veckan. Vi har så mycket att prata om i alla fall i det här programmet. Och det är, vi ska jaga efter hål enligt designklassikermall i Golf Sverige tillsammans, vi och tittarna, alltså ni. Och vi tittar på det första hålet här. Nu börjar en ny serie här i Tea Party. Jakten på designklassikern. Jag tycker nian här på Kävinge är ett bra exempel på short. Alltså ett kort hål, du slår med en wedge eller nia eller någonting till en upphöjd green som utmanar din puttning. Det är liksom mallen för ett hål som heter short. Har vi fler sådana hål i Sverige? Kom med förslag. Vi ska gå igenom sådana här designklassiker. Det kan vara Redan, det kan vara Roadhole, det kan vara annat. Och det första hålet vi ska jaga efter, det är det här. Vad har Frankrike gett oss förutom Bernaysås och Zinedine Zidane? Jo, de här par tre hålen som har designkonceptet Biarritz. Och namnet kommer från tredje hålet par tre hål på Biarritz Golf Club som hade en sån här green. Och då tog den amerikanska golfarkitekturens fader Charles Blair McDonald det till USA. Han blev kallad Folly McDonald och allt möjligt för detta. Men det är ganska häftigt. Oftast är det en väldigt lång och smal green som ni ser. Den här greenen på sjuan på links är 48 meter lång. Och så är det en stor svacka i mitten. Och den häftigaste flaggplaceringen är naturligtvis längst bak. Så att svackan i sig blir ett hinder. Rätt häftigt och har blivit ganska vanligt. Så att Biarritzhål, sjunde på links. Ser ni svackan? Och här på den här greenen är den ju stor nog för att ha en pinplacering i mitten som idag. Och från början var det inte så. Det var kanske därför han blev kallad lite idiot. Den gode CB. Nordvall hål. Ja, jo, tack. Jo. Liksom sådär. Hej, här sitter vi och pratar om Peter Nordvall-griner på Brovålsta för att försöka tänka ut... Hål 8. Hål 8? Nej, det är ingen sånt hål. Men det är mer av allt. Ja. Nej, men tanken med det här är att vi ska beta oss igenom sådana här. Nu var det Biarritzhål. Alltså, det finns ju Tråksammans 13 pratades om förra veckan och... Ekrums sjätte tror jag det var. Och så det här var på PGA National Links då. Så har ni ett sånt här hål? Hooks har jag hört talas om också ska ha en sån här grin på banan någonstans. Har ni ett sånt här hål? Så skicka in det till mig så ska vi göra en liten rolig tävling av det här under året där vi ska plocka ihop en sån här bana med designklassiker i. Tror jag blir roligt. Mm. Så kanske man kan få en liten grin för att komma ut och spela på den banan sen också. Det blir lite trevligt. Bara det hålet eller? Bara det hålet, sen måste man gå av. Sen kommer Marshall och hämta igen. 18 gånger får du spela det då. Och sen kommer koppen vara upp och nervänd också i coronatider. Vad roligt. Stort tack för att ni kom hit och pratade Gear Effect och Ricky Strump och puttrouletten och allt sånt där. 10 grader och sol i veckan i Stockholm. Ska ni spela något? Torsdag ser väldigt tomt ut i kalendern just nu. Så det kan bli på torsdag. Mattias, nej. Jo, men något, jag vet inte om det blir kanske spel, men smyga ut och slå några halvsockets kan väl hinna med. Ja. Och du och jag har ont i ryggen, vi får se det gå. Det blir inget golf för dig, eller? Nej. Jag uppskattar att du stod och tårade så mycket så att du pajade ryggen för teapartys skull. Mycket tacksam för det. Exakt. Ja. Stort tack för att ni kom och stort tack för att ni tittade. Vi ses nästa måndag. Ha det så bra. Hej, hej.
Programmet presenteras av den nya Maverick-drivern från Callaway och BMW. Välj mellan 11 laddbara modeller 2020.